Hej och välkommen till en ny video på Rymdstjärnan. Och idag ska vi göra något nytt och en ny serie. Så jag kommer testa nya spel varje gång. Så jag har inte jättemycket mer att säga än. Vloggen, om ni vet vad det är, den kommer att komma på ett tag. Så let's do this. Och först går man in här. Man klickar på fight. Jag ska ta ut gubbar. Och sen trycker man för att hitta när man fightas. Och spelet är cat. Jag skjuter han. Det går. Han är jag. Jag vet inte om jag har han. Okej, ändå. Kom igen nu. Ut. Men va? Vad sa han på den där saken? Han har slagit här. Oj, jag vann. Jag har ingen av dem. Okej. Han vänder sig upp och ner. Han är säker. Hej då. Oh, jag vann två stycken fighter. Nu ska jag bara ta ut Stubby och Johnny. Jag behöver mer till mina maskiner. Så jag går och kollar om jag kan göra mer då. By the way, det är inte sponsrat. Okej. Så vi ska bygga på den då. Okej, vad kan jag göra? Kan jag göra hjul? Hej, kul väl? Jag har ingen aning till varför det inte skulle vara kul. Okej, jag sätter in en sån sak. Eller va? Varför kan jag inte sätta i den? Vadå? Jag har ju kört ett spet i några sekunder. Jag har inte alls kört mycket, eller en sekund, en minut. Okej, vi får faktiskt nu mot den här killen. Stubby Johnny. Kom igen, ta det här. Ta det här. Kom igen, ta. Jätte. Du måste äga Johnny Struts. Okej. Du är en bra fighter. Han kommer förstöra dig. Eller något sånt. Och Snake. Oj, kul. Jag har inget med att läsa. Får jag klicka för snabbt? Okej, han vill att vi ska bygga något mer, men jag har inget att bygga med liksom. Det är... Min bil ser ut som en traktor. Jag kallar ju inte en stenbil om jag ser det som en traktor. Okej, nu kommer jag faktiskt mot random personer. Alltså, folk som känner. Okej, kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen nu. Jag undrar vad folk den här saken. Jag har min Så nu, de där sakerna här. Nu ska man spela det spelet innan kan säkert mer saker nu. Så. Okej. Så vi behöver två mer wins för att öppna en box. Okej. Fan. Hör du fan? Han skjuter ut på luren. Lukatis. Okej. Nu börjar jag bara vinna en gång till. Okej. Oh shit. Okej. Han markerar. Det är bra. Vänta. Jag vet fortfarande vad jag ska göra. Oj, i reklam. Så, vi är tillbaka nu. Reklamen tog 30 sekunder. Man bara, what? Nej! 2 timmar! Vem tror de jag är?